Välkomna, och det här är ett historiskt program. För om vi tar alla program vi har gjort på TV3 och på TV1000, så är det här våra 200:e program. Eller rättare sagt, mitt 200:e program. Bruno junioren här bredvid, han har bara gjort 195 program, men han börjar lära sig lite grann. Vi ska gå direkt över, vi har 4 dagar till fyllbråket, som jag kallar det, full brawl alltså. Det är lika bra, Bruno, att få ta alla datum och tider. Ja, det är alltså nu på torsdag den 12 oktober 19.00 på TV1000. 19.00, missa inte detta, full brawl. Alltså en kanontid, torsdag 19.00. Jag kunde det. Men vi ska direkt över till en som absolut inte är en av mina favoriter, men som blir bara populärare och populärare till min fasa. The Renegade. Ja, en av de mest populära faktiskt nu för tillfället, och en av de mest färskaste brottarna också. Det är alltså Renegade som kommer in. En Ultimate Warrior-kopia som alltså är TV-champion här i WCW. Med betoning på kopia skulle jag vilja säga. Kan en del grepp, men går matchen mer än 4 sekunder? Ja, det ska väl inte vara taskigt, men över 2,5 minuter räcker inte till. Men det är väl en sån här gubbe som tydligen funkar på juniorerna, eller junior. Det funkar juniorerna väldigt bra på de mindre faktiskt. Alla de mindre har ju inte sett allt med Tori, så att det här är ju ändå något nytt för dem. Det ska han se ut som en välbyggd hårdrockare, som här lirar på en 50 bara, som vägrar erkänna att han är gammal. Där har vi Dave Dalton, som alltså är dagens motståndare för Renegade. Han har en imponerande big splash faktiskt, där han gärna kör från toppgreppet. Ja, den gör han lång och fin, men... Ja, det är inte så jättemycket annat, men... Ja, en backdrop. Jo, men det är de här böjda benen och den här löjliga gången. Jag klarar inte av det där. Där fick han ju vänta. Ja, en power slam. Ska vi se om man kan göra någonting här? Den där gör han lång och snygg. Ja, där har vi den, ja. Flying big splash. Det är klart på den, va? Han kanske lyssnar på dig när du sa att det inte mer än 4 sekunder. Ja, han var lagom lång. Så han höll den här matchen, det måste du väl erkänna. Jo, men det var precis på gränsen, men det var lagom lång. Perfekt. Renegade, jag skulle inte säga något speciellt om honom. Hyfsad, habil, men jag menar, han matchas ju då och profilerar sig till nästan totala toppen, Bruno, och det håller han inte för. Nej, det gör han inte, men han kan ju fylla ett sånt här kart. Ja, det kan han göra, men nu verkar det som att han ska nästan bli Hulk Hogans arvtagare. Men det är en katastrof. Men fimparna verkar lyckliga. Bruno och jag är lite mer olyckliga för den här gubben. Ja, Renegade, han funkar ju om man får hålla på ett par minuter, men längre vill inte jag, med de här böjda benen och lite mot en gåskladde, men ett par minuter då funkar, men han är alltså superpopulär. Ja, han är ju inte de mest populära för nu. Hörru du, vi har 4 dagar till full brawl, och det brukar alltid ske några svängningar och några sensationer på slutet. Nu vill jag ha lite snaskiga nyheter. Ja, det brukar alltid vara några, och nu är det en jättestor nyhet, men alltså, den kommer på nyheterna sen, så att missa inte nyheterna senare här. Det är inte. Ja, men det är ju en jättenyhet, den måste jag få ha i nyheterna. Ja. Men förresten, för alla tittare, så har jag ytterligare en jättenyhet. Det är så att jag har varit i Hoas väska. Och där hittar jag faktiskt den här bilden på The Diamond Doll. Ja, den där är fan. Du? Ja, men kolla, hon röker sig här, det är därför vi... Var det inte du som hade haft den här bilden? Den eller? Där har jag... Är det någon som har lagt den i din väska? Jag trodde det var Charis jag la den. Den ska jag ta undan nu, den ska inte du ha någon med. Men det är inte det värsta. Han hade en bild till i väskan. Och gissa vem det var? Jo, Kevin Sullivan. Signerade allt. Varför? Nu får du förklara det. Problem är, jag hade slut på muggpapper hemma, va, så jag snodde med den här bilden. Och sen behöver jag ha kastat dartpilar på den här lilla. Jaha. Det här är... Ja, vi ska ha en tävling om det här. Och den som kan skriva in och tala om varför han eller hon vill ha den här bilden, varför, någon syndig grej, den kommer vinna bilden. Men kom ihåg att ni får alltså skriva det på ett vykort nu då. Och så fort som möjligt, in till oss. Och då får jag släppa ifrån mig den här bilden, och det gör jag så gärna. Kan man ha den som darttavla eller någonting? Ja, jag tror faktiskt att du har varit och bett honom att få den där, i och med att den är signerad. Det står väl inte till Lennart på den i och för sig, men... Nej. Vi går vidare i programmet. Ja, vi har ju lite bra matcher också vi kanske vill titta på. Bland annat så har vi om US-titeln, Bankhaus Buck och Sting. Och sen har vi en match... Du ska ju säga att Bankhaus Buck är världsmästare ihop med Dirty Dick Slater i tag team, ja. Och den står inte på spel, men Stinkans titel står på spel. Ja, det är alltså US-titeln som står på spel. Ja. Men sen har vi dessutom Ric Flair mot Steve Armstrong i en mycket bra fight.
Ja, Armstrong har väl inte så jättestark profil, men är mycket, mycket bra brottare. Ja, det kan bli mycket bra på match i alla fall. Menar du då? Ja, vi har mycket annat. Vi har väl, nu ska vi se, vi har, nu ska vi se här, Taskmaster förresten, Kevin Sullivan. Ska han brottas själv? Han ska brottas själv, ja. Så att det kommer bli mycket intressant att få se om du klarar av att vara vaken hela den matchen. Ja, nu är det ju så här att ibland irriterar jag mig på lirare så här, men den där liran har ju alla irriterat på. Och det är ju, jag säger fortfarande, det ska ju vara ett kommersiellt drivet företag. Jag förstår inte att en sån här lirare kan vara med. Nej, det kan vara lite svårt. Men vi ska börja med Blue Blood. Och det är första matchen. Okej, okay. Blue Blood, de här engelsmännen, eller ena är ju inte ens engelsman, men de lirar bra. De är baddingar. Vilka möter de förresten? Ja, det har jag här någonstans. Al Phillips och Todd Wilder. Två toppgubbar. Över till arena. Ja, nu liras det. Är det någon Rule Britannia eller något liknande? Och det är en engelsman och en jänkare. Blue Bloods, fast nu är ju han då engelsman också. Transformerad eller konverterad över. Och Bruno, de här funkar bra. Enormt bra. Och det är med glädje jag ser då hur Tag Team börjar med Dirty Dick Slater och Bankan. Och sen så har vi Blue Bloodarna. Härliga gäng. Ja, det finns egentligen bara fyra riktigt stora tag team för tillfället, och det sämsta med det är att vi har tre på bad guy-sidan och ett på good guy-sidan. Ja, ja, det beror på vad jag pratar om Alex Wright och... Nej, jag pratar inte om Alex Wright och Bagwell som är tag team riktigt än, för att det är inte riktigt klart det där. De har gått några få matcher bara. På good guy-sidan har vi Nasty Boys som är lite halvbad ändå. Ja, precis. Och på bad guy-sidan har vi Blue Bloods, vi har Stud Stable, alltså Buck och Slater, och så har vi Harlem Heat. Ja, just det, du menar att då Alex Wright och Marcus Alexander Bagwell inte... Ja, de är lite oprövade. Ja, och sen vet man ju inte ens om de ska splittra sig, och vi har... vi hade ju Hawk då och Sting, där Hawk flippar ur, så att det vet vi inte heller. Så vi har inga fasta grejer. Nej, det är inga riktigt fler permanenta där finns i alla fall. Där på good guy-sidan i alla fall. Steiner Brothers är ju fortfarande någonstans i periferin och det har inte dykt upp. Förmodligen bara en fråga om stålar om inte kommer överens. Ja, det var det. Det var pengar helt klart. Och de är så nobla och de vill inte röra några som inte är från England. Och är de från England ska de nästan vara adel också. Och deras taggningar då. Austin och... nej, vad säger Austin, vad heter han? Regal och Eaton. Eaton och Regal, det är bara en nobel touch på handen. Och vi ser att de kommer alltså alltid gå med ena handen lite nobel på ryggen också. Så fort de kommer åt. Men var det... Regal fick den här totala kollapsen och stod och spödde 5 minuter. Ja, det var ju när Nasty Boys gav honom armpit. Underarmarna är mycket bra på Lord Steven Regal. Oj, hör du, de här måste väl stå i första leden nu för ett VM-kurv? Ja, de gör faktiskt inte det. Det är Harlem Heat som gäller för tillfället. Ja, men det är klart de står i första leden. Men direkt efter dem då? Ja, direkt efter dem så är det väl ganska jämnt mellan Nasty Boys och de här, skulle jag säga. Ja, det måste nästan få till Nasty, för det behöver ju... Du kan inte bolla mellan bäddingarna, va? Nu hoppas jag ju självklart på att Stud Stable ska vara världsmästare länge, men att det ska bollas mellan olika bäddingar, det är väl ingenting du med. Nej, det måste vara bad mot god. Det går väl att köra någon gång då och då med bad mot bad, men det blir inte alls samma sak. Då är det alltså lättare att fixa matchen mellan två goda. För då håller publiken på båda två. Ja, och då får du se riktigt, riktigt ren brottning istället. Han sopar in en riktig underarm där innan regeln. Och där är en till. Fick vi namnet på de här gamla? Ja, det är Al Phillips som kom in nu och så var det Todd Wilder som gick ut. Och vad, har han fått in någon strykningsvariant? Ja, han har ett headlock där. Och sen en Nobel tag. Men de där var inte så nobla. Nej, men de kom in. Eatons Alabama Slam, men den hette något annat, va? Buckingham Palace eller vad hette den? Eller Tower of London, men han gjorde en swing and neckbreaker där. Men den här Tower of London får en fruktansvärd fart på. Och här, omvänt brandmansgrepp. Ja, det var en snygg grej, men den kunde faktiskt ha varit ganska farlig den där.
Här är en ren tortyr. Han ska göra. Ja, det är någon submission grej här. Han har gett upp. Ja, det är vinst på den grejen. Och sen gärna några små massager. Jag är säker på att Regal hörde riktigt där. Men helt klart att de har vunnit den här matchen. De vill ju ha titeln. De har pratat mycket dynga om Amerika. Och de vill inte... De tycker amerikanerna är ett simpelt, tarvligt folk. Och pratar ett tarvligt språk. Och det är sånt som stressar upp jänkarna. Och det är bra. Vi ska säga det också att Blue Bloods är faktiskt det enda av de här stora tagteam vi har snackat om här som inte har haft titeln. Jaha, bra. Och då är det väl dags för dem då? Ja, de står ju på tur egentligen och får den. Nu är ju de i det läge som vi brukar prata om en del gubbar att just nu är inte det akut för dem att få titeln, för de agerar bra och funkar även utan en titel, men det vore härligt att se dem i en titelfight. Leading up to this Sunday night, yes, spectacular on pay-per-view, may I present for Fall Brawl the War Games of the Match Beyond. The people that are going to be facing the Dungeon of Doom, they are the Hulkamaniacs, Vader, Sting, the Macho Man, Randy Savage, joined by the Moth of the South, Jimmy Hart, WCW Heavyweight Champion of the World, Hulk Hogan! Well, you know, it's more than just a Dungeon of Doom, brother. After what happened at the Clash, after what happened out here week after week, brother, you better believe that when War Games happens, when it goes down in Fall Brawl, when they lock the doors on those steel cages, brother, you better believe that Vader, brother, the Macho Madness, brother, and the Stinger, we're all gonna be in battle mode. Ooh, yeah, Macho Man. Call it Iron Among Thieves. Call it the Hole in the Wall Gang. Call it the Stinger, the Hulk, the Beta Timer, the Macho Man, all included. We are going to war. War's been declared. This Sunday, it will be devastating and ballistic. Yeah. U.S. champ stands right on. The Stinger feels like he's got the power because I am a veteran of War Games, but most important, I feel like I got the power because I got teammates just like this. And what I'm picturing War Games is one big, huge powerbomb, a big elbow drop, a big, huge Stinger splash, and the biggest leg drop. En kille vi inte har sett för det jättemycket av, men han kommer att komma visas ganska mycket nu, för att just på Fall Brawl så kommer han möta Flying Brian Pillman i en utmanarmatch om vem som ska få en titelmatch om US-titeln på nästa gala.
Alltså mycket, mycket intressant match mellan Johnny B. Badd och Flying Brian Pillman på full roll. Två good guys, då får vi se otroligt bra brott. Men såg vi inte Jompa eller var det Pillman? Någon av dem möter någon annan good guy i någon suverän fight. Ja, det var mot Bagwell senast. Var det Jompa det? Nej, det var Pillman mot Bagwell. Ja, men det var Johnny B. Badd... otrolig fight. Ja, men Johnny B. Badd hade en mycket bra match mot Big Bubba Rogers också. Ja, just det, just det. Men, ja, just det, en kanonfightare. Men jag tänkte just på två goodingar där. Ja, fan måste. Men du, vad gäller den fighten då? Pillman mot Jompa B. Badd, det gäller inga titlar. Nej, men alltså, den som vinner den matchen får alltså en titelmatch om US-titeln på nästa gala. Ja, men då möter han ju ännu en god guy. Ja, om Sting har kvar titeln. Ja, alltså US, jag tänkte på om det var Renegade. US-titeln, ja, ja. Ja, men det är Sting som är US-champion. Så jo, att, men jag tänkte på den TV-champion då. Renegade skulle börja backa. Då blev det ju en tredje god. Men Sting är ju också ultimat good guy, så att... Men det kan bli mycket intressanta matcher där. Och oavsett vem av de här två som vinner då och får möta Sting, så blir det också en mycket intressant match. Bruno, tror att det kan vara så att de försöker stärka upp sig ännu mer i att visa riktigt, riktigt, riktigt bra brottning? Och det är därför de parar två bra brottare som är två goddingar. Jag hoppas det. Nu ska vi inte prata upp Sledgehammer McGill här, för att han... Nej, jag någon... snackar inte om att de parar upp två bra brottare. Jag menar att, att ja, jag de förstår vad du menar. Möta Pillman. Nej, men det kan bli mycket, mycket bra matcher. De har alla förutsättningar alltså mellan Pillman och Johnny B. Badd på Fall Brawl. Ja, och sen om de ska få möta Sting då, förstår du? Sledgehammer McGill. Ja, nej, den är tagen här, gör det. Ja, det är någon lokal förmåga som... faktiskt oh, vilken höj! Ja, men det är en godkänd loser, tycker jag. Ah, miss, miss. Ja, det var en jättemiss där. Där var det, reparerade. Bra höjd på Mexican Hardbreak. Där reparerar han igen. Det var McGill som dribblade till det första. Och då tror jag både han och Jompa blev lite stressade och gasade upp taget. Ja, det där vet jag ju om bra brottarna. Det snackar jag i tankarna om också. När de får in en gubbe som gör en miss så att de ser dåliga ut, då blir de hysteriska. Men där det ska vi försvara Sledgehammer, att han var med på de nästa två grejerna riktigt bra. Ja, det var han. Han fick bra höjd på dem. Och här drar han ett par varv i repen. Jompa B. Badd för ordentligt med spö. Och det är en omtyckel. Var låg han? Han låg en trea på fyra på favvislistan, var Jompa. Jag tror att han har hamnat ur den faktiskt. Att han brottas så väldigt lite. Han har varit utlånad till Japan. Han har varit, jag vet inte om han, nej. Han kan ha varit skadad, men jag är inte säker på det. Nu där var han ny varje. En fallaway stand. Jo, men just att han fiskar upp den här. Vad vill han ha nu då? Om någon avslutning är på väg. En backdrop. Ja, men den är ja, på gång. Men jag upp mot repen och någon sån här Frankenstein-variant då. Han har ju många imponerande avslutningar faktiskt, Johnny B. Badd. Huvudsaxen där, sissen och bra. Det där är någon centern och skönna kistet de mist. Däremot från repen flera stycken och fantastiskt drop. Ja, just det. Nu avslutar han ju med en vänster här bara. Det kistet de mist. Det var en snabbis. Ja, det är en sån här snabb presentationare och helt godkänt fast... ja, det var en miss i början, men ja. Sen dess har matchen varit bra faktiskt. Men Jompa mot en bra motståndare som till exempel Pillman, det blir alltså fantastiskt bra. Det är en suverän brottare på en bra motståndare. Sledgehammer en godkänd hantverkare, men förhindrade Jompa vid Bertrand att briljera fullständigt. Stinger! Yeah! Stinger from WCW. Stinger with the U.S. title. Stinger with the spiked hair. Stinger with the paint on his face. Stinger with the personality. Stinger who loves to shake hands, high five, kiss babies on the way to the ring. That's me, that's right. And I'm proud of it. And I'm gonna keep doing it. I'm gonna live that kind of life. I don't care if it's here in the United States. I don't care if it's in some other country. I don't care where it is. Only thing I have, only problem I have is I want, not this belt necessarily, but the next one, the next notch up, and I'm talking about the world title. I mean, I've stood the test of time against guys like Vader, guys against your lordship, Steven Regal, and right now the Hulkster's got the world title, and I gotta tell you, I want it. I gotta tell you, if I get a chance to wrestle him, I hope I take it. Buddy out there right now, what made... WCW number one in the world of professional wrestling today
is the global marketplace. We've taken our wrestlers across the globe, all over the world, to the greatest federations in Japan, Germany, England, Australia, Mexico. We've put our best against their best. And you know what happens when that takes place? When two great athletes compete, when they pull out all the stops, the victor gets the spoils. And the one that comes out on top is the better man. And that's what we got going on in WCW today. And that's why Flying Brian is so excited about competing for the United States heavyweight title. Because I'll have a chance to take that belt all over the world, compete against the finest athletes in every country I've mentioned. I'm looking forward to it. Flying Brian, this lean, mean flying machine is coming at you all over the globe. Look out. It's gonna get ugly. Två av mina favoriter. En bad och en good. Det här tror jag kan bli en riktig, riktig kanonfight. Vad säger Bruno om det här? Ja, det är alltså två killar som har var sitt bälte. Han visar i och för sig upp sitt, sin livrem där, eller? Ja. Men han är ju faktiskt tag team champion, Bunkhouse Buck. Kolla minen på den där lirarna. Bra brottare och en härlig aktör. Men han ska alltså brottas om ett annat bälte idag. Han ska alltså brottas om US-titeln. Ja, han kan inte brotta sol om sin tag team-titel. Han är väl orolig, Parker, att Cherry ska dyka upp där. Nästa gång kommer hon Linnek som hon jagade honom förra gången. Ja, om inte annars river de av honom kläderna så att han får gå ut, Nick. Det är inte jag riktigt lika tänt på. Jag tänkte mig på första grejen. Möter alltså Sting. Den absolut mest populära för tillfället i WCW. Det kan bli en kanonfight. Ja, det kan det. Är på spel. Ja, det är alltså om US-titeln. Han har satt den på spel ett par veckor i rad här nu, Sting. Har Bunkan haft något bälte förut? Nej, jag tror nej, det har han inte haft. Hans första bälte är alltså tag-team-titeln. Ja, det är inte så dumt att få det direkt. Men vad ska man säga om Bunkhouse Buck? Alltså han är, jag tror det är en gubbe som kommer finnas kvar länge. Ja, det tror jag också. Jag trodde inte det i början. Nej, det gjorde inte jag heller. Vi retade oss lite grann på honom. Men när vi snackar om Pittman, Bruno, som vi snackar om image. Men nu har han image klart. Nu måste han börja brottas också. Men när han hade kört sin image klart, Bunkan, då kom han in mot Dustin Rhodes och visade kanonbrottning också. Ja, det var ju då han lyfte. Ja, vi blir jätteimponerade av redan första stormatchen mot just Dustin Rhodes. De gjorde en kanonmatch de två. Och sen gjorde de om det på galan efter. Och det måste vara både agerandet och bra brottning för att få den kompletta brottan. Ja, ja, där fick jag inte till riktigt, men alltså Sting är en otroligt stark brottare. Ja, det var alltså en pressland han lyfter upp den brottan. Men det var alltså en close line utöver topphjup. Han slängde honom inte. Bunkan vill väl ge upp nu. Men de har inget speciellt upplägg där någon tjuvkör, utan det är bara... Nej, det är ingenting, utan det är en helt vanlig titelmatch. Det är väl en liten favör där att ha Parker med. Där skulle Sting hamna utanför, då kanske det blir ett par dagar och kanske någon livrar med pall eller någonting från Parker. Ja, får han möjlighet så kommer han gärna göra det i alla fall. Vad snackar han om nu? Att det skulle vara någon... Han ville att han slängde han över repen. Ja, precis. Domaren förklarade att det var en close line. Ja, just det. Det var ett grepp. Men oavsett om det, om de skulle få Sting diskvalificerad här så kan vi alltså inte ta titeln. Nej, ja, just det. Han kan bara vinna på fall i ringen eller uppgivet i ringen. Här är Bunkan och ser elak ut. Ja, det här är lite av Bunkhouse Bucks grejer faktiskt, det här med att köra runt ringstolparna. Men du, de här repen han hade i början och band upp gubbar och ströp, de även var på med hängslet, det han lagt av med det. Ja. Är det sen Hogan kom in och skulle göra en barntillåten variant? Ja? Ja, han hade gärna knogjärn också i början. Ja, det var mysigt tycker jag. Motståndarna tyckte inte, det var väl Parker som smugglade in det. Ja, där har vi ordentligt! Han är härlig, Parker. Nu väntar vi bara på en sak. När Sting får sin revansch. Sin hämnd på Parker. Men Parker är alltså en helt hyfsad brottare från början. Ja. Han kanske var någonting liknande Bunkhouse Buck. Ja. Inte den absoluta toppen, men ändå godkänd. Men det är bästa managern. Jag menar Jimmy Hart, det är klart det är bra. Men jag menar att jobba och flytta med så... Dirty Dick Slater, Bunkhouse Buck och Parker. Det är en mysgrej.
Du tycker alltså att Parker är bättre än Sherry? Ja, de är ju alltså i vissa avseenden är klart intressantare att använda, men inte just här som manager. Och så någon liten fjöttare på repen. Och du var en bra böj på bögen. Ja, det är någon singelkrabba fast på fel håll. Och så dessutom tar han hjälp av repen här som absolut inte är tillåtet. Vi ser alltså att han håller högerarmen där på repen. Böjer för att få extra kraft på den här... Nej, det är bara balansen, Bruna. Det är inget fusk det där. En böjning till där så hade han fått en enorm kurvtagningsförmåga, Stinger. Och så ner och trampa lite på insidan av låret, vilket är fruktansvärt känt. Och kolla in Parker där. Han stampar dit några lårkakor i alla fall. Aj, elaka saker. Han får trampa på vad? Och det vet, nu gänger han om buggen helt. Han får knyta dojerna på ryggen. Och sen självklart en kratta och hjälpa till med på repen. Och alla ser det utom domen. Nu såg domen det också. Tycker att bunkan, även om det har varit några lättare kyrprylar här, nästan ligger i övertaget. Ja, han fick i och för sig ganska mycket stryk i början här, men ja, han kan nog ha kommit upp så att han ligger lite före. Han har spöat på sminket ordentligt. Det är om bunkan får in sin rallarsving. Ja, där då. En björnkram. Stå bakåt med en snygg pryl. Nej, Sting han är skadad här. Det syns på honom att han har ingen kraft kvar. Ja, det är buggarna som har blivit tacklade. Så får han en annan tackling här också. Och ytterligare en björnkram. Kan krama musten ur han fullständigt på de där grejerna? Eller är det en sån här man måste hålla på länge och krama? Ja, men jag har nästan aldrig sett någon vinna på en sån grej. Och nu ser vi att Sting är på väg att vända det här också. Bunkan försöker pumpa, men det verkar inte funka. Jo, oh, han fick in en rökare i magen. Jag vill ha lite mer snärtiga grepp från båda håll. Det är lite för mycket sådana pumpgrejer. Jag menar, de kan ju. Sting kan ju enormt mycket och Bunkan kan riktigt mycket. Jaha. Camel Clutch, är den där, Edwin? Ja, inte riktigt. Han ska ha upp Stings armar uppe på sina egna knän då. Ja. Men det är väldigt nära. Tycker jag börjar bli fruktansvärt på den här greppen. Och där är en singel nästan Camel Clutch. Ja, och så drar han upp ena benet också. Precis. För att invecklar det ännu mer. Då är den här Akira Double Spline Camel. Och där biter han i örat, hör du, va? Ja, det är absolut förbjudet att bita motståndaren. Men vad är det där? Ska han börja baka bullar efter? Där ja, korsryggen rakt in i kotorna. Och så knuggar lite. Nej, knogjärn fram nu. Det var länge sedan, Bruno. Ja, det var väldigt länge sedan vi såg knogjärn. Och jag kan tänka mig att om det är de som ska ta upp i knogjärn så är det ju faktiskt bankhavsbart. Ja, det är väl Parker som plockar upp det och skickar över till honom. Och sen ja, men om det är någon som ska använda det i ringen så är det back i alla fall. Ja. Eller kanske om man ramlar ut tänkan att Parker får på en liten knogis där i facet. Håller du inte med om att de här har kapacitet för att göra lite mer high-flying grepp och stötsa och langa varandra i luften? Jo, men vi har inte sett speciellt mycket av Sting i den här matchen, utan han har fått mycket stryk nu. Sista fem minuterna i alla fall, ja, är det Sting som får stryk. Det är inte de här riktiga smällarna, utan de håller på att bryta och bökan ligger där och jobbar som en konservöppnare och bökan. Men Bankastad kanske anser att det här är hans chans. Ja, han ska... hade vi någon tidsgräns på den här fighten? Nej, US-titeln brukar det vara ganska... De brukar ha normal tidslängd på... titelmatcherna. Vad är det då? 15 minuter? Nej, det ska vara alltså en timmes tidsgräns. Jaha, ja. Det är tv-titeln, då brukar det vara betydligt kortare. Då kan det vara 10 minuter ibland. Ja, han räknar med en fullständig utmattning. Och sen den här riktiga... Där ja, men den måste ta bättre. Tjockas! Nej, han parerar. Fick in igen. Jublet är enormt. Det var en ren miss därifrån Back. Jag gillar Back.
Och Parker där, han är stötsad. Fullständigt galen. Vad är den här myggen bakom nacken på den här viftasen? Upp! Åh, vad lätt han plockar upp. En body slam. Ska vi få se hans Scorpion Deathlock nu då? Nu vill inte Parker, vad säger jag, nu vill inte Bunkan vara med honom. Jo, det är snyggt! Men det där är målfoto på en diskning. Ja, men det var ju mellan repen, det är helt okej. Ja, var det? Ja, var det inte det? Det var nog bra, eller? Oj, oj, oj. Det kom, ja, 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 bra. Hjälp han till titeln. Nej, han har redan vunnit matchen. Han vann på sin... vad var det nu? Flying Big Splash. Crossboard. Ja, där är hon igen och börjar tokångla med honom. Parker, nu måste du göra något snart. Men var kom alla folk från egentligen? Så här karusellen. Jag tror att det kan bli riktigt intima prylar mellan Parker och Kjär. Och han då kan bli? Har inte redan börjat bli det? Nej, det är ju bara självspelet. Kolla där. Men Parker, nu är han med va och jobbar. Alla kallar det för mer än förspel i alla fall. Dåliga närbilder tycker jag. Och där ja. Och så upp. Jaha. Och så Harlem Heat in också. Är det någon i wrestlingvärlden som inte är med här? De ska dra ut sin manager i alla fall. Det är Sherry. Ja, men varför är Bunkan på så? Ja, just det. De ska ju mötas sen. Ja, på Fall Brawl kommer alltså Bunkhouse back och Dirty Dick Slater att sätta titeln på spel mot Harlem Heat. De får väl släppa in en binge i ringen så Parker och Sherry får göra upp där. Ja, det kan bli vissa problem att de två ska vara inne vid ringen på samma match. Jag tänker mig att de får springa runt ringen hela tiden. Originellt upplägg, två bra gubbar. Det var kul och bra så här långt. Jag diggar inte när hela wrestlingvärlden är inne och stökar samtidigt. Men Charlie... matchen fick ju faktiskt ett riktigt slut innan. Ja, det var Charlie som räddade den här fighten. Hej och välkommen till Wrestling News. Jag har ju lovat en jättenyhet idag, men först så måste vi titta på en annan sak. Det är så att det är lite tveksamt med Vader om han är god eller bad inför Fall Brawl. Så vi ska över till en intervju där vi hade alltså Randy Savage, Sting och Vader. Över till dem. And Sting, he said to you that you felt the wrath of him many times. Can you trust that man? And you're a lunatic, but can you trust somebody? Yes. All right. Come here. Can you prove that? What's the scoop, brother? Tell us, I want to ask you. I want to ask you face to face because you were man enough to say something to Hogan face to face. Now I want to hear it from you with your own mouth. Where do you right stand, now? Man? What I want to know. I don't care what happens after, brother. Do we have your word in your mind? During the cage, during the war games, yes or no? Whoa, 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 whoa! Wait a minute! Understand something! Understand exactly where you're at and exactly who you're attacking to, brother! Now, Stinger, me and you, we've had battles and might be proud to fight you again, and yet we have never stepped in the ring! But no one in my entire career has lied to me, except for the Dungeon of Doom. Now you want my word? You want my word? War Games, brother, you got my word. I got your back, and I got your back. Now you tell me something. Are we gonna go to war? Are we gonna go to war? How about a goosebump standing up on you right now? It's Vader time for everybody. Are we going to war? All right, ladies and gentlemen, these three men, Sting, the Macho Man, Randy Savage, and Vader, with Hulk Hogan. We're going to war, yeah! Ja, vi såg ju här att Vader lovar att han kommer alltså att vara snäll. Han kommer att stå vid deras sida. Han kommer att hålla precis allt han har lovat. Nu är det bara en sak. Vader kommer inte vara med på Fall Brawl. Han är ersatt utav en helt annan brottare. Det är alltså Lex Luger som har kommit till WCW. Han är helt klar. Han kommer att vara med på Fall Brawl. Han kommer att vara med. Matchman Randy Savage, Sting och Hulk Hogan. Så vi får alltså se Lex Luger på Fall Brawl. Han har skrivit på ett tvåårskontrakt med WCW. Men nu så ska vi över till Arne Andersson och Rick Flair och en incident som hänt mellan de två i veckan. Ja, det var alltså tänkt en match mellan Hacks och Jim Duggan och The Enforcer Arne Andersson. En taped fist match. Men när Arne Andersson skulle in i ringen så kom det någon bakifrån. Ni kan gissa vem det var.
Det var alltså Ric Flair som gav sig på dem. De ska ju mötas på Paul Brawl. Så att de har haft lite disputer emellan nu. De har ju varit världens vänner de här två. Ja, men visst. Och han snackar om att de fortfarande var polare. Och han skulle ändå laxa upp. Men betyder det att Arn måste bli en godling eller är han en helt privat affär? Jag tror att Arn Anderson kommer att bli godlig. Men det kan vara som med Vader att han kan få komma tillbaka till bäddsidan efter Fall Brawl. Ja, för som bädd är han bäst. Men det kommer alltså bli en mycket intressant match de här två emellan på Fall Brawl. You know, I gotta give the world an analogy, Flair, as to exactly what's going on and my feelings about it. The first time I took my little boy in the back room and I gave him a beating for something that he didn't have to do, but chose to do, I was the one that cried. But I gave him the option several times. Either respect me, respect the system, show me the respect that I deserve and have earned, or I'm going to beat it out of you. He pushed me, and he pushed me. So I grabbed him by his little arm and I took him out back and I tore him up. And it hurt, but he was a better kid for it. At this point in your career, and we're not talking about my career, Flair, you need a wake-up call. I'm not going to say that I'm going to go stick a thumb in your eye. We're still family, but you've got to get cracked and cracked hard. You've got to wake up. I'm still the man I've always been. You people out there, my name's Evan, and this is my good friend, Ralph. And I tell you what, the Diamond Doll, you know, she's my friend, and she gave me this little bunny, and don't tell DDP. But I tell you what, DDP, our stuff isn't over, and I'm looking forward to still getting you in that circle square and wrestling you real hard. You know, what's that, Ralph? Yeah, Ralph has been saying that we've been working real hard and training and getting ready this, yeah, on the jungle gym and everything else. So, you know, he said to tell you that, by the way, hi, all you people out there. Yeah, he said to tell you that, too. But anyway, I'm coming real hard to wrestle you, and I'm going to grab the horn by the bull, and I'm going to take you down, and you're just going to find out what Ralph and I are all about. Bye-bye, everybody. And you take care. Yeah. Taskmaster, jag måste få be om ursäkt här, kära tittare. Jag har gjort allt. Jag försökte tala när han kom dit ur att han inte kan svenska, för han är rätt stark. Men tydligen har han alltså en fruktansvärd makt där i WCW och bokar upp sig själv. Men du, men kan vi ha en chans att få se honom, eller ska han springa med det där Doberman-palle på roten? Han kommer springa med det ända fram till Fall Brawl. Jaha. Då kommer han visa om han har något nytt ansiktsuttryck under den här masken. Men än en gång vill jag bara fundera över, vad är det Sullivan har för hållhake då på presidenten Bishop och till och med på Ted Turner? För jag menar, han är fruktansvärt värdelös och ändå får han vara med. Har han några specialbilder på Jane Fonda eller är det någonting? Eller, va? Han kanske bror med Jane Fonda? Ja, jag menar normalt sett, den här liran ska inte vara med. Det är värdelös. Vi måste försöka göra något av den här fighten i alla fall. Jag ska säga det för alla nytillkomna tittare som har kommit på senare månader här. Så i förra året, alltså 1994, så hade vi en omröstning bland alla TV3s tittare i Sverige, Norge och Danmark var också med, tror jag. Och det visade sig att den som var årets besvikelse med 40% av alla röster, det var alltså den här killen som inne ringer nu. Och sen i år har han då blivit boss över hela bokningen, mer makt än någon annan och körs hårdare än någonsin. Taskmästaren är taskmaster, jag menar det. Ja, vi får återgå till fighten här. Ja, vi ska se om vi kan få se någon brottning här nu då. Det värsta är när vi får se Kevin Sullivan, eller Taskmaster som han heter nu då, springa, för att han kan inte ens springa. Nej, då ser han ut som en giktgubbe. Ska han på domaren också? Han har The Shark med sig här utanför. Ja, då tog han en snack med domaren så att hajen kunde bita honom där. Men nej, de ska ju inte behöva hjälpa Taskmaster mot en sån här motståndare. Och ser den där Shark-attacken med armen där. Ja, vi får ju faktiskt inte se så mycket till Taskmaster. Ja, det tackar jag för. Hans motståndare är alltså Mike Legacy. Jag vet inte om matchen är slut här eller vad det är. Sullivan på med att hålla på. Missa alla domar nu. Ja.
Han kanske gick ut på en fika eller någonting. Ja, då kan han stanna där ute. Kan ta en påtår på sig. Här kommer han. Och så den han sprang där, Bruno. Va? Han kom fram. Man har gipsat under de här brallorna, verkar som han var gipsad. Får börja med någon giktmedicin så blir någon style på den där löpstyle. Upp! Oj, han fick upp. Hällde ner han över repen. Nu kommer den när han bara springer in i motståndaren här. Han gör alltså en tackling. Kolla in den här jävla fjöttstilen. Och han kom ända fjärvstark. Märks det att inte jag gillar den här liran? Eller den där liran, jag gillar inte hans brottning. Eller hans brist på brottning. Oj. Där har vi hans avslutning. Ja, den här matchen är väl inte någon match för, så att säga, årets bästa match. Hall of Fame. Ja. Nej, det är ju så att Kevin Sullivan bestämmer väldigt mycket och det kan vara... Han måste väl ha någon form av självkritik. Jag har sagt det förut. Jag skulle ju säga det, att anledningen till att han får brottas är att han inte har någon självkritik. Ja, men det har jag sagt det förut. Det är ju ett kommersiellt företag. Men du kan inte upp de här gubbarna, va? Tänk om Tyson får sitta på läktaren och världens sämsta boxare fortsätter boxas och blir nitad. Men det går inte, bara för att han bokar gubbarna. Hur reagerar tittarna? Du måste ha läst något i tidningarna i staterna, Bruno. Ja, men det är inte någon som hatar honom lika mycket som du, men de har ont utav honom, helt ja, klart. De har ont utav hela den här Dungeon of Doom. Ja, det förstår jag. Och förhoppningsvis efter det här Fall Brawl så är de borta. Borta. Ja, det var det dags för veckans profil igen. Och veckans profil denna vecka är alltså Sergeant Craig Pittman. Han kommer från Paris Island i South Carolina, samma ställe som Sergeant Slaughter. Han är 1,88 lång och väger 122 kilo. Innan han kom till WCW så var han en utomordentlig amatörbrottare. Han har tagit 5 World Military titlar och i både fristil och grekisk bomers. 1982 så var han den första amerikan att vinna båda titlarna på samma mästerskap. En prestation som han gjorde om 1988. Han vann totalt 17 All Military titlar i grekisk bomersk och fristil och 2 nationella titlar i grekisk bomersk. Pittman har också varit medaljör i världskuppen, i Pan American-spelen och olympiska sportfestivaltävlingarna. Med bara sin amatörbrottning så skulle Pittman kunna bli en mycket farlig motståndare. Han hade dessutom tränat i sambo, en disciplin som kombinerar grekisk bomersk och smärtsamma submission-grepp. Han har också flitig medverkare i den japanska versionen av Ultimate Fighting. Han gjorde sin wrestlingdebut 5 februari 1994 genom att vinna över Brian Anderson. Och hans största merit än så länge är nog vinsten över Brad Armstrong. Han är känd för att vara träningsnarkoman, det vill säga att han tycker om att träna och att han tycker att det är roligt att slita. Samtidigt så tycker han att alla andra också ska träna. En gång så tvingar han faktiskt den stackars Mean Gene Okerlund att lägga sig ner och göra armhävningar. Hans specialgrepp är en Code Red som är en version på en japansk armbar. Armstrong. Ska vi höra viktangivelsen på hans motståndare? Jag kan tänka mig att vi får ungefär samma viktangivelse faktiskt. Ja, eller kanske något mer. Ja, det kommer alltså bli en toppfight det här. Steve Armstrong kommer att få möta ett mycket bra motstånd. Ladies and gentlemen, his opponent from Charlotte, North Carolina. Weighing 242 pounds. Ja, 110 exakt. Heavyweight champion of the world, Nature Boy, Ric Flair. Jag tvivlar på att han väger 110 nu. Nej, han ljuger väl lite, men... Ja, men du vet, det kanske inte lika mycket muskler. Du, den där rocken, vet du, den är inte att leka med. Alltså, det betyder inte att jag diggar en tvärtom. Men den där är ju... Någon gammal Sara Leander på 90-bastien där, det skulle ju funka, men en brottare. Men det är klart, han retar ju folk med det. Jag tycker själv att Victor är den kompletta resten. Kanske har hållit på lite för länge, men han är otroligt bra brottare. Det finns de som är ännu bättre, men otroligt bra. Enormt bra aktör. Och... Men, jag måste få säga en sak. Ja. Han skulle ha lagt av efter Halloween Havoc, när han förlorade mot Hogan där. Ja, det är ju så här att vi har ju lite inside-information från Franken. Vi har nämnt en del av det förut. Men det är helt enkelt så att han klarar inte av att Hogan står så mycket i rampljuset. Och han skulle sitta i bokningskommittén. Han har massor med stålar. Det är inte alls en ekonomisk grej. Men han klarar inte av. Han måste vara i rampljuset. Och det har varit diskussioner och gräl och halvbråk mellan honom och Hogan.
Här möter han en kille med långt ifrån lika stark profil, men en väldigt, väldigt bra brottare, Bruno. Ja, mycket bra brottare. Jag skulle säga det, jag sa tyvärr så har han inte lagt av med brottningen, Rick Flair, men det är inte så att jag inte tycker om hans brottning. Den är fortfarande mycket bra, och hans agerande är helt totalt. Ja, men det är som Muhammad Ali som var världens bästa boxare, men gick ett par fighter för mycket. Det är de fighterna förstörde mer eller mindre hela hans karriär, och det är synd. Nu är det inte så farligt med fläran på det sättet, för att han kan ju brottas verkligen bra fortfarande, och man skadas inte på samma sätt här, men ja, det där viktiga, gudomliga, det absoluta på topp, det är lite men en kille som har wrestlat i 25 år, va, det är han lever ju in i den där profilen lite för rollen så mycket, så att han klarar inte av att jag tror, Bruno, att hade det varit WWF hade nog Flair klarar av det bättre än om Hogan tar över i WCW. Ja, i och med att WCW och Rick Flair har ju varit ett och samma. Det var synonymt. Hörru du, där gick han över toppen, men det var väl mer han själv. Ja, och så var det en dropkick, va? Ja, det var en dropkick, ja. Han har fått mycket stryk i början här faktiskt, Rick Flair. Ja, det var en bra brottning. Mycket bra brottning från Armstrongs sida. Vem av Armstrong-bröderna är det här? De är fem, eller? Fyra är de. Vad är Scott Armstrong? Nej, nu ska vi se då. Det här är Steve Armstrong. Du har väl Steve och Scott Armstrong som är kvar i WCW för tillfället. Sen är det Brad och Brian. Brad som är mest kända, eller? Ja, det är Brad och Steve som är inne i ringen nu som är de två mest kända faktiskt. Men även Brian börjar bli väldigt känd i och med att han har fått en push i WWF för tillfället. Ja. Och Flair går och ska skaka hand också, men det är väl en kylare, va? Ja, just det. En skrevspark direkt där. Ja, nu, faktiskt en shoulderblock från Flair. Nu kommer Flair upp. Jobai landar som vanligt på sidan. Ja, missar han. Lyckas dyka mot repen där. Ja, han lyckas slänga sig undan ifrån den dropkicken. En dropkick då när de dyker undan. Den tar bra på gubben, för då tappar han fan ingen stöd utan dyker rakt ner i backen. Och så en kort krok. Får allt som inte slår med knytnäven. Borde han kanske ha lärt sig på 25 år. Det är det han har gjort på 25 år, så att han står alltid med knuten näven så vårt domare inte har någon möjlighet. Men att han har ju en vansinnigt bra örfilsrepertoar. Här har vi hans avslutning. Nej, snyggt! Han uppgullad istället. Han snyggt. Tänkte alltså göra sin figure på leg lock. Jag får inte med den där, va? Nej, det blir en backslide istället ifrån Armstrong här, tror jag. Och där har han bra. Går han på ner honom? Ska Fläring torska? Fläring har ju ingen bälte, men jag menar torska här är väl inte bra, va? Nej, det är väl snarare en sensation om man förlorar. En liten sensation är det faktiskt. Vad är Fläring nu? 48 bast? Ja, jag kommer inte ihåg det, men någonstans där. Någonstans där. Han är mellan 45 och 50 i alla fall. Men när vi träffade honom på Wembley Arena i London så... Ja, men han var precis lika vänlig och korrekt som de andra. Men vad jag tycker man kunde märka på honom, det var att han var blasé egentligen. Det var lite mekaniskt. Han var trött på det. Ja, han verkar inte tycka det var speciellt roligt. Nej. Faktiskt. Men han, när man träffade, han var en artig och vänlig. Och när man intervjuade så vred han på knappen och snackade. Men det var inte den där gnistan. Han verkade inte tycka det var kul längre. Och ändå hade han mött Hogan då. Nej, man kan inte säga att han gav ju ingenting extra, utan han gjorde vad han skulle snarare. Ja, absolut vad han skulle, men de andra var vi så förvånade över att det gnistrade om dem och de tyckte det var kul och ville gärna köra mer. Flair gjorde precis vad han skulle, till 100%, men det var lite mekaniskt, eller vad som säger, utan feeling. Och, men det var väl det här med, alltså, när han la av sist, Bruno, så tror inte jag det var någon fejkare på något sätt. Utan han skulle lägga av då. Ja, det var den helt gången klart var det inte en fejkare, utan han skulle lägga av. Men det var det som Frank sa, att han klarade inte av att se Hogan bestämma allt. Och allt stod om Hogan. Och just i WCW som är hans hemmaförbund. För det är som Bruno säger, det är synd. Han är fortfarande väldigt bra, men det är inte riktigt samma sak. Det är mycket möjligt att möta en Hogan, Bruno. Då kan det gnistra lika mycket igen. Men det är mot såna här gubbar, såna här fighter, så blir det inte samma tid. Nej, han skulle kanske ha hållit sig borta, säg ett halvår, ett år precis. Till. Och sen kommit tillbaka för en enda match, ja, just mot Hogan då. Precis. Hållit sig borta så att folk har börjat skrika. Vi behöver en fläring, eller hur? Ja, folk kan inte börja sakna honom när han var där. Då fick det ingen värde där att han hade lagt av. En close line från Armstrong där.
Och de flesta vet inte just att det har varit mycket krig mellan Hogan och Flair i bakgrunden. För det är sånt vi får reda på genom Frank och för våra tittare. Staterna får man absolut inte reda på. Kelly är klart under på bänk. Vad gjorde han där? En stående studsade upp Big Splash-variant. Ja, det skulle jag säga att det var jag. Det är bra höjd. Nu kan Flair plocka upp han. Han tog det enklaste sättet. Ja, han plockade absolut inte upp honom utan han sjönk undan. Men det var lika effektivt det faktiskt. Vi har inte sett idag det där när han rullar på repen runt och kommer ner. Det brukar han göra varje program. Eller varje gala. Ja, nej, det har han inte gjort idag. Men du kommer inte Flair dessutom på lite mellanhand där. Jag menar, ja, Arn Anderson, det blir en bra hype. Men jag menar, Flair, han vill väl möta Vader och Hogan och möjligen han vill vara med som main event, ja. Oh, men han har vunnit matchen här på en figure four leg lock. Det var inte submission utan det var det att Steve Arnson, han låg med bägge skulderna på marken. Jaha, han hade inte gett upp men samtidigt låg han med skulderna på marken för att försöka parera grepp och blev då uträknad. Så att Flair har vunnit ytterligare en match och... Men Bruno, det vill snacka om att Flair, ska han må riktigt bra, då ska han vara mot Sting, Hogan, Vader, Matchman, de gubbarna. Och det är inte alls säkert att han får möta dem nu. Nej, det är tveksamt faktiskt. Vi får se hur det går. Här ser vi avslutningen idag. Titta här på domaren när han räknar ut Steve Armstrong här. Ja, han är nere. Där ligger han nere. Ja, precis. Flair vann och ja, han är fortfarande enormt bra men han kanske skulle ha lagt av. Ja, Sting mot Bankhalsback. Bankan torskade på slutet och sen så var ju, jag tror hela wrestlingvärlden var inne och stökade. Det värsta tycker jag är att jag verkar tappa greppet fullständigt om Sherry. Men jag har aldrig varit någon råsnuggen med en Parker, ingen höjdare. Nej, man har Sherry fast i alla fall för hon är helt såld på honom. Men, jag ska säga det, det kan ju vara så att det är ett litet spel hon gör bara för att Harlem Heat ska ha större chans mot Buck och Slater. Okay. Hörru du, sista fighten där, Flair, Armstrong, han accentuerar verkligen att han är grym nu, Flair. Nu är det inget snack. Nej, han är bad och han har ju visat mot Arn Anderson också att det är han som gäller. Jag kommer inte ihåg, var det jag som satt och snackade en gång i tiden att om Hogan kommer måste Flair bli bad, var det inte det? Det var väl någon gång det hände. Jo, det viktigaste. Vader. Ja, Vader har alltså försvunnit ifrån Fall Brawl och blivit ersatt utav Lex Luger. Nu har vi... Han kommer inte i någon annan fight, Vader. Inte han kommer inte på någon annan fight, nej. Och... Det kan ju vara för att rädda honom så att han fortfarande är bad guy. Ja, det var jag tänkte säga. Det är en räddning för att då har de ju sugit upp ett intresse där. Ska han vara schysst eller ska han vara bad ända till en vecka innan så att folk har börjat bli intresserade. Sen pular de in Luger som en sensationare. Och då får han en snabb kick. Jag måste säga att Lex Luger, det är ett mycket stort namn i WCW. Ja. Det pratade vi om förut, att Luger, Sting och Flair, det är väl, de var nästan WCW. Ja, för en 4-5 år sedan då var det de som gällde. Jo, men jag tror att de kände sen, jag tror att de har haft lite på gång att göra Vader good, men sen kände de nog och han själv att det här är med oss och det här var en räddning då. Mm. Jag hoppas att det är så, att Vader kommer att lanseras upp på bergen. Fruktansvärt fel att köra honom som god med nallebjörn och blöjor och lulla eller någonting. Det går inte. Nej. Tävling. Ja, just det. Vi ska ha en tävling som var varje vecka. Vi ska alltså ringa de här telefonnumren. Ett för Sverige, ett för Norge. Mycket fina priser. Och enda chansen att vinna de här priserna så att ring de här telefonnumren nu. Och innan vi slutar tar du Fall Brawl, datum och tid en gång till. Ja, det är alltså nu på torsdag, 12 oktober, 19.00, TV1000. Ja. Och vi är självklart tillbaks nästa söndag som vanligt med vårt vanliga program och lite rapporter om vad som händer på Fall Brawl som går på torsdag. Vi syns då. Det blir mer sport nu med höjdpunkterna från veckans matcher från den amerikanska proffsligan i amerikansk fotboll, NFL, alldeles strax.